god morgon, god kväll, god eftermiddag. Beror på när ni kollar på den här videon. Men jag är fortfarande i Vietnam. Jag är fortfarande på den här ön. Den härliga ön i södra Vietnam. Och idag så ska jag åka på en liten snorklingtur. Med en speedboat. Till tre olika öar. Här i Poku tror jag heter. Så det blir en spännande dag. Jag kommer ju kanske få se om jag kan få några snorklingsvideos här. Men det är mer för att man ska se hela ön. Det här är södra delen av ön. Förra videon var jag ju mer i norra. Så om ni inte har sett den så, ja, så är det bara att gå in på kanalen och kolla. Men nu kör vi södra delen. Så häng med på en dag till sjöss helt enkelt. Med en riktig här turistbuss. Turistbåt. Jag åkte turistbuss hit så nu ska vi hoppa på en båt. Så det blir bra, det blir bra, det blir bra. Men häng med på en härlig dag. Hoppas jag, eller vad, det vet jag inte. Men jag tror det blir en härlig dag. Soligt som bra den är. Mm. Den här lilla färjan, den här lilla båten och vår första ö. Så nu kan man göra något som heter seawalking, men det ska inte jag göra, men det kan man göra här. Vi ska se en bild här vad seawalking är. Actually, we have one diver to make video clip for you like that. We share that, maybe. Very cool. They have sea walking cost. Nästan det dubbla mot vad jag betalar för hela den här turen. Det är en snorkling tror jag på. Och jag betalar ungefär 300 kronor. Och det är typ 600-700 då. Så de ville väl ha 600 spänn för att gå här av seawalking. Men det struntar vi, tycker jag. Vi får nöja oss med snorkling idag. Men i alla fall, jag är på en tur som sagt, som jag sa i inledningen. Som jag betalat alla 300 kronor för. Och det är ju i södra delen som sagt. Och jag tror det kommer bli riktigt nice. En riktigt bra dag. Det är väldigt soligt och bra. Dock så gillar ju inte att vara på såna här turer när man känner sig som en riktig turist. Jag är ju en riktig turist i och för sig, men man vill ju låtsas att man inte är turist ibland. Men ja, i alla fall. Vi kör. Se vart den här dagen leder. Till tre öar. Fyra sa de på bussen till och med. Så kanske fyra öar. Om den här räknas som en ö. Men det är spännande. Mm. And now we will have 45 minutes. Yeah, 45 minutes for snorkeling. With the mask and snorkel. They will give it to you later. The mask and snorkel. If you need fin, please come and tell the captain. We have 45 minutes. When you're ready, go to the back side. Please go to the back side and swim inside there. Okay, remember to swim inside. That way go to Malaysia. Okay, don't go to Malaysia. Just swim inside there. We will have 45 minutes. If you're not good at swim, yeah. We don't know how. Så, då är det dags för snorkling.
på kanalen. Så häng med. Få lite snorkling. Ja, då har vi avklarat lunchen med några sydkoreanska middagsgäster eller lunchgäster. Ja, det var trevligt. Det var roliga. Vad händer nu då? Vi ska vara här i 2 timmar på det här paradiset. Och det känns som det typ ägs av den här turen jag är på. För det är bara folk som har varit på olika snorkelturer som är på den här beachen. Och vad kan man göra här? Jo, man kan göra paraglida, man kan haka, man kan ta stand-up paddleboard. Eller kan man bara ta en drink och ligga i solen och glassa. Vad ska jag göra då? Det har inte jag, vet inte riktigt. Får se vad jag gör resten av vistelsen här. Chillar. Vi får se vad vi hittar på. Men inte mycket lag. Det kommer inte vara mycket vi ska hitta på. Men så, ja. Men det har varit en bra dag. Man är alltid lite skeptisk med sådana här turer. Men ja, man får ta det vad det är. Så det var trevligt. Ganska fick lite bilder från fiskar. Lite fiskar och lite koraller. Och, ja. Om ni undrar med vilka jag åker med här så kan ni ju läsa skylten Jones Tour. Glöm inte bort det. Jag tror det är man får till och med betala för att ha en solstol. Det är kul ändå.
väldigt kul. Men ja. Nice här idag. Kan ju inte klaga på stället vi är på. Typ paradise. Och om vi ska titta en blick in i framtiden på kanalen, så är det nog det här den sista paradisön. Eller paradisön på ganska länge på kanalen. Nu blir det ju Vietnam. Sen blir det nog Laos. Jag blir lite sugen på att åka till Sydkorea också. Kanske man ska göra mellan Laos och Vietnam. Mm. Ja, man vet inte vad som händer på kanalen, men vad vi vet så är det nog slut med de här vyerna som vi har haft de senaste vloggarna från Kambodja, Korong. Ja, nu blir det nog andra tider på kanalen. Men det blir kul också, så häng med. Vad som händer på kanalen, det vet man ju aldrig riktigt. Jag vet inte ens själv det. Men det är kul. Det är kul att dokumentera vad man gör. Hello. Can I have the passion fruit? The passion fruit and juice? Yeah. Yeah, juice. Yeah. One? Yeah, one. Nu är det dags för fotosession här. Jag ska ligga på en sackboll och en drönare som ska komma upp här och kolla. Drönaren där borta. Och det kommer jag ligga om någon minut där bara. Och sola. Det blir kul, det blir kul. Ja. Jag gillar fotografering här i Vietnam. Jag vet inte om Hallå. Yes. Då finns bara en sak kvar att göra på ön innan vi avslutar videon. Nu är klockan 2:30 och vi åker härifrån klockan 3. Och jag har tagit fram lite cash. Så ni kanske kan gissa vad det är dags för nu. Vi ser om de har den drycken som det är dags för. Så motbaren. Hello. Yeah. Do you have one beer? Yeah. Yeah. Tiger beer. Yeah, tiger beer. Perfect. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Have a great day. Yeah, okay. Bye. Bye. Yeah. Ja, och såklart så är det ju en öl vi ska avsluta den här vistelsen med på. Den här lilla härliga ön. Det har varit en bra dag. Kanske lite som förväntat, men det är alltid kul om man träffar folk som är roliga. De koreanerna var väldigt härliga. Så vi säger skål för denna dag. Och i nästa video kan hända jag är kvar på ön. Inte denna ön, utan på K kanske jag är kvar på. Eller så har jag åkt vidare i Vietnam. Men till dess så får ni inte glömma att släcka törsten med en öl, en cola, lite vatten. Så ses vi nästa gång någonstans i Vietnam. Det är självklart. Skål!